Kom då. Kom då. Det är som en utsättare. Eller stativ. Ja, äckligt. Nu ska Oskar åka och handla. Eller han har varit och handla. Du ska vrida. Sväng soffa, det är alltså sväng. Men fåtöljerna har Kom då. Kom då. Kom igen. Har du varit och handlat? Vad har du handlat då? Vad har du handlat? Tiggelitit. Du är gravallvarlig. Du är gravallvarlig. Aj, aj, jag kör på mig. Hej! Det blir mat överallt. Det är inget gott. Är det inget gott? Ja. Oj, det är sked. Hej! Ska du ha lite vatten? Ska vatten? Man blir ju törstig. Jaså? Då ska du äta hos farmor innan du...